Carry. Ah, gick på en... Jag kan skruva shader så att det... Så att det inte är som Minecraft och att det... Är bara sin... FPS. Nej, 300 FPS. Åh, här är det nog. Jag är ju på en öj! Lena. Vad är det? Hi, welcome to Chili's! Okay. Hi. Jag må döpa det, unnskyld. Jag vet, det är lite slemt. Där är du. Var det inte en till sau här? Okej, unnskyld, men jag må... Ja, du kom till mig. Är det någon annan där? Nej! Det är så söt. Så om jag går in I det. Och att du har lagt av pixlar. Okej, jag kan gå. Jag kan gå. Okej, ja. Bara ta den här. Inte. Är det här stället ditt? Attack. Det är också. Oh, village. Okej. Kan jag bara stjäla hemmet deras? Tack. Tusen tack, det är väldigt snälla. Oh, yes. Så du bryr deg om barn? Nei. Wow. Ja. Hallå.